jag tagit på mig en huggarblus från Stil. Den heter X-Fit. Om vi ska börja uppifrån på jackan så har den ett väldigt skönt tyg på insidan av kragen. Går man vidare neråt lite här så har den ficka med dragkedja här. Här på ärmen och även här bak. Ser man ner på ärmarna så finns det här ett slitstarkt tyg vid armbågarna. Och ärmsluten går lätt att reglera med kardborreband. Under ärmarna i armhålorna här finns det luftintag som öppnas med dragkedja antingen nerifrån och upp eller uppifrån och ner. Tyvärr finns det inget nät utan man kommer direkt in på kroppen här. Går man vidare ner här så finns det en dragsko i midjan vilket gör att jackan känns väldigt figurnära och väldigt skön. Man reglerar den enkelt här på insidan med resår. Så. Och ser man längre ner här på jackan så går den ner över rumpan så här vilket är väldigt skönt. Överlag känns det här som en väldigt, väldigt skön jacka. Den är... Man skulle kunna önska att det fanns ett mer slitstarkt tyg på axlarna och kanske att dragkedjan gick att öppna nerifrån, vilket den inte gör. Annars känns det som att det här är en väldigt bekväm jacka att jobba i skogen med.